Den statliga myndigheten Konjunkturinstitutet varnar alltså för en bostadsbubbla och att bopriserna kan gå ner kraftigt. Men hur ska man tänka som privatperson? Det ska nu Ingrid Eiken få hjälp reda ut från Mäklarsamfundet. Välkommen. Tackar, tackar. Ja, KI tror på en bostads möjlig bostadsbubbla. Vad säger du? En bostadsbubbla är... Bubblor är ju lite speciellt. För det är ju inte förrän efteråt man ser att man hade en. Här vilar ju ett... Väldigt stort ansvar hos våra beslutsfattare att se till att man inte skapar en bubbla för det kommer att påverka de svenska hushållen och det är ju det som Konjunkturinstitutet pekar på. Vad skulle du vilja se då? Jag skulle vilja se ett väldigt kraftfullt ökat byggande och att man ökar utbudet i det befintliga beståndet för att nu är många som känner sig inlåsta och man flyttar inte som man borde. Titta på till exempel lämpliga åtgärder på skattesidan skulle också kunna stimulera. Mm. Om vi ser nu bostadspriserna. Det Har ju fördubblats de senaste tio åren. Det kan ju inte fortsätta upp i all evighet. När kan det ta stopp? Alltså, grundproblemet är ju bristen på bostäder på den svenska bostadsmarknaden där folk vill bo. Jag tycker man kan säga att det här seglar upp som ett av de stora samhällsproblemen och mest komplexa samhällsproblemen i Sverige just nu. Och, nej, det kan inte fortsätta, men vi måste få igång ett ökat byggande. För att de åtgärder som man skisserar på som gör det svårare och dyrare för vanliga människor att lösa sitt boende. Det löser inte grundproblemet. och Grundproblemet är bristen på bostäder. Mm. Om man ser det som, som privatperson... Om man, om man tittar nu, Det har varit kraftiga prishöjningar. hela landet. Var är risken för prisfall störst? Ja, det är väldigt svårt att säga. eftersom det här med... Bostadsbristen är ju inte ett problem bara i Stockholm och Göteborg. Vi ser brostadsbrist. I stort sett varenda län har någon ort där man har brist på bostäder. Och Som konsument så ska man Framförallt allt tänka på att man har en ekonomi som klarar lite förändringar. Vi kommer att få se höjda räntor så småningom. Man behöver ha lite, ekonomi, äh, lite marginal i sin ekonomi så att man klarar förändringar. Det är det viktigaste man ska tänka på som konsument. Så om man går nu i köptankar, man kanske är orolig för ett prisfall. Det pratas mycket om detta. Vad är då det viktigaste du skulle säga för den personen? Till att börja med så ser vi att svenska konsumenter är otroligt duktiga på att läsa på. Man förbereder sig, man tar kontakter med banken, man tar reda på hur mycket man har, i, i, vilka låneförutsättningar man har, och man bestämmer sig för ett område, man tittar på hur det ser ut med skolor och så vidare. Man ska se till att man kan klara förändringar i sin vardag. En extra stor buffert. Ja, det tycker jag. Man ska räkna med en ränta som höjs ett par procent och man ska räkna med kanske att man behöver vara arbetslös ett par månader. Och man kanske, prisfall. kanske prisfall. Men... De allra flesta bor väldigt, väldigt länge i sina bostäder. Det är få svenskar som spekulerar i bostäder. Man köper en bostad för att bo i den bostaden. Så det viktiga tycker jag är att man har marginal för att klara att bo kvar. Och att man ska kunna bo där en längre tid. Buffert och långsiktighet. Ja, buffert och långsiktighet. Stort tack Ingrid för att du kom hit. Ja, tackar.